glass i min mun. Bo i sandaler och plast. Går jag i solen och tänker på dig. Ljusblåa dagar seglar för. Kan du berätta lite här då vad du gör här idag? Mm, vi är här och visar upp en ambulans med en del av den utrustning som vi har här. Mm. Och är det många nyfikna barn som kommer fram? Ja, jättemånga. Och lika många vuxna. Okej. Mm. Vad är det för frågor de ställer? De ställer frågor hur fort bilen går och vad den där maskinen är till. Vad vi använder de olika utrustningen till. Mm. Och vad tycker du om en sån här dag? Jättebra. Helt fantastiskt. Mm. Jättekul. Idag överlever 80% av barnen som insjuknar i cancer. Man är inte nöjd med det, utan visionen är att alla barn som drabbas av cancer ska överleva. Så den här dagen är jätteviktig. Jag ska inte prata så mycket mer nu, utan nu ser jag att barnen vill släppa sina ballonger. Och då har jag fått order om att först säga så här, att det blåser väldigt mycket idag. Så att man får försöka liksom kasta upp ballongerna, för annars kommer de kanske bara flyga längs marken. Men då har jag fått uppgift att räkna ner så att vi kan släppa upp dem där nu. Okej. Okay. 3, 2, 1, 0.